Allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi köra lite skribbl.io. Jag vet att ni har väntat på här så länge. Eller ja, det har ni inte. Ni kanske har viljat att jag skulle göra en till sån här video. Men ni kanske inte... Ni vet. Sa det i kommentarfältet. Så nu ska vi äntligen göra det. Jag vet inte riktigt vad det här heter på engelska, men det är någon stekspade. Ja. Spatula. Va? Vi ska köra skribbl.io. Och det är ett jättekult spel. Man ska rita och gissa. Och man kan ju göra det här i riktiga världen på ett papper med sina vänner. Men jag har valt att göra det här. Vad är det här? Vad är det här? Här. Ballon? Va? Vad är det här egentligen, hörni? Hörni, alltså... Coca-Cola. Alltså, vad är det här? Är det någon läsk? Hur säger man läsk på engelska? Soda. Just det, soda. Så, yes. Yes. Jag ritar! Ja! Cookie Monster. Ja, Cookie Monster! Och ska han hålla i kakor i handen här. Han håller i bajs. Han håller i bajs. Cookie, snälla! Alltså, kan de inte gissa? Cookie! Alltså, de kan inte se att det var ett Cookie Monster! Säger nurr! Alltså, inte gör de är sämst. De hissar inte. Nej, så. Ja. Vad är det här? Vad är det här? Blueberry. Jag fick rätt! Jag fick rätt på det rätt. Jag gissade det var blueberry och så fick jag det. Det bara kom i mitt huvud och bara blueberry. Och så bara kom det.
Jag är två! Yes! Jag är två! Nu är det chosen word. Vad är det här då? Ett långt ord. Racerbona. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det? Soffa eller vadå? Cheesecake! Vad är det här? Cheeseburger? Jag är jättelångt kvar tills jag ska bli. Men hörni, prenumerera, likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video i alla fall. För, okej. När Nur har varit, då så ska vi avsluta den här videon. Ni måste likea och prenumerera, annars kommer Cookie Monstret att ta er. Men jag hoppas att ni gillar den här videon i alla fall. För jag tycker verkligen om ni har fått prenumeranter. Och det skulle stötta mig så mycket ifall ni kunde prenumerera på mig. Likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Jag kan jättegärna spela kanske... Just det! Ni minns att jag sa ifall... Den där Arsenal-videon fick 15 likes. Så skulle jag spela det igen. Minns ni det? Nej, det var väl 20 likes. Ja, det var 20 likes. Efter det här så ska jag kolla ifall den har fått 20 likes. Och då ska jag göra er glada. Göra en till Arsenal-video ifall ni gör det. Jag sa ju cliff. Me is choosing a word. Va? Vem me? Okej. Vad är det här? Animal. Pussy. Tiger. Vad heter nu igen? Tail. Cat. Tail. Tails. Ja! Jag fick rätt! Det var Tails. Nice alltså. Det är jag. Vänt. Diva. Jag tar den. Okej. Då ska vi... Vi tar den. Hejsan hoppsan, durralala, och julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan, durralala, och julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan,
Skamkammaren. Okej allihopa, det var nog svårt för dem att hitta, men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den, likar den, prenumerera på den, och så ses vi i nästa video. Hej då!